2 children. I got a 4-year-old at home and a 2-year-old. I say our birthday because she stole my birthday like an asshole. It's fucked up, man. I asked for a PS4, got a daughter. Livet utan jag blev pappa är svårt att komma ihåg faktiskt. Det gick så snabbt så att när jag höll honom i min famn så var jag så här, ska det här sjukhuset låta mig ta det här barnet hem? Hon lät konstigt, jag hade aldrig hört Sandra göra de där det ljudet för så djup. Medan hon var i verken, sluta skratta. Jag bara, I'm sorry. Ja, men på en gång jag tänkte, wow, nu är jag pappa. Nej, men sista, jag tycker nog hon är det värsta. Innan jag var pappa slösade jag min tid. Jag har inte alltid velat ha barn. När jag var ung ville jag ha barn då. Jag tänkte jag skulle ha en stor familj, kanske 4 barn och en fru. Sen blev jag lite äldre, tänkte på jorden och klimatångest och sånt. Jag sa även till min fru att det var okej om vi inte hade barn. Men hon sa att nej, du kommer ha barn med mig. Så det var inte upp till mig. Nu har jag barn och jag kan inte tänka hur livet skulle vara utan dem. Jag var väldigt ung när jag fick honom. Jag är 34, han är 13, 14, så jag var 21 år när han föddes. Men jag var redo att bli förälder då. Ville verkligen ha ett barn. Men ju äldre jag blir så kan jag känna så här, gud, jag är så glad att jag gjorde det när jag var yngre. För just nu i livet så vill jag inte ha fler barn till exempel. Mitt jobb är över. I'm done. När min äldsta Sebastian föddes var... jag kommer aldrig glömma den dagen. Hela den här processen. När hon var på mig och hon var på knä. Hon låg på ryggen. Det var många positioner. Och jag visste inte det var så. Jag tyckte den delen var intressant också. Och jag försökte hålla mig vaken som sagt. Sen kom han. Han var lite min. Han var min pojke. Kom ut. Jag missade graviditet av mitt första barn. För att jag var på ett annat land för att plugga. Som jag har fått en samtal från Sverige. Så hon grät. Och doktorn var jättesnäll faktiskt. Jag kunde prata med doktorn. Ja, men på en gång jag tänkte, wow, nu är jag pappa. Dagen när han föddes, det var ju det bästa dagen ever. Töntigt att behöva se det, men det är bästa dagen i mitt liv. Vi var på sjukhuset. Jag höll på att svimma av lycka. Det gick så snabbt så att när jag höll honom i min famn så var jag så här, ska det här sjukhuset låta mig ta det här barnet hem? Det var liksom den känslan. Men det var det mest självklara också, som om han alltid hade varit där. Det var fantastiskt. What, Daddy? What did you say? Did you tell your friends about your summer vacation? Yeah. That you went to the U.S., you rode all around? Yeah. It says that lies about America. What does he know? He said, I told him that I went through every single one of the states. Not all of them. You went to 20 states. Yes, 20. That's half of them. Half. Yeah, you've been to more than almost all of the U.S. You've been all over, but not all. Inte så länge sedan åkte jag runt med min son runt USA på en roadtrip. Och jag planerade den när jag fick veta att man får pappaledighet, men man kan använda den fram tills barnet är 12 år gammal. Om barnet föddes efter 2014.
Så jag sparade 1 månad från min pappaledighet. Och jag tänkte, när de är tillräckligt gammal för att förstå eller tycker jag är fortfarande cool. Och kom ihåg, när den tiden kommer vi åka runt USA så de kan lära känna mitt land lite mer. Jag vill att han är bekväm i båda sidor. Hans svarta amerikanska sida och sen hans svenska sida också. De har fått här i Sverige. Och vi vill inte säga till dem att du är en afghan, du måste följa afghan-tradition. Nej, här i Sverige, de har fått här. Det är bra om de kan. De måste välja sig. You have hair. I have hair now. Finally. Finally. Thank you so. Ja, vi hade en känning på oss när vi åkte från sjukhuset att han inte mådde så bra. Men det var ingen som trodde på oss. Men sen, jag tror det var en dag när vi vaknade på morgonen så mådde han inte så bra. Och så var vi tvungna att ringa till Vita sjukhuset och åka akut med honom. Och det var då vi fick veta att han var sjuk. Jag minns att det gick flera år innan vi fick veta vad han hade för något. Det här med att vi fick veta nu att han har en CP-skada. Jag tror det var för 3-4 år sedan. Jag tror när det gäller vårt första son. Jag tror man har som ingen makt. Man vet inte vad man ska göra. Och det är jättesvårt för att man har ingen kontroll över saker och ting. Och jag märker det är oftast med honom jag inte har kontroll över saker och ting. För att han är sjuk, det är något jag inte kan kontrollera. Han mår inte så jättebra egentligen, men vi vet i alla fall vad det innebär just nu. Vi tar bara dag för dag. Han kan försvinna. Att han kanske inte finns imorgon. För det man vill egentligen som förälder göra, det är att skydda sina barn. Och man vill inte se sina barn ha ont och må dåligt. Och man vill att de ska må bra. När jag blev pappa tänkte jag, om jag skulle vara pappa skulle jag vara en bättre pappa än min pappa. Nu att jag är vuxen förstår jag hur han tänkte bara på sig själv mer än på sina barn. Och jag som pappa förstår inte nu hur man kan göra så. Så när det var verkligheten att han var här, första barnet, det finns ingen chans att jag kommer vara en dålig pappa som min pappa var. He likes to go up there. You got it. Don't worry about me. Oh, you've been riding for years, Bash. Look at that. She's a masterpiece. She's mastered it. Wait, Watch out for that bench, Bash. I know, I'm the I master. don't know, buddy. To take you, because look at you, look at you, look at you, look at you. It's a workout. It's like I'm at the gym. There you go, Ellie. Good, I'm gonna make sure you don't hit a rock or something. All right. There we go. Look at you. Om det är något som jag hatar är att flytta. Eftersom jag har flyttat tidigare på grund av krig, på grund av politik. Vi har fått tidsbegränsat uppehållstillstånd. Och värsta som jag tänker på att om vi får ingen uppehållstillstånd och mina barn ska flytta igen. Det är värsta som jag tänker på. Jag vill att de stannar kvar och det är det enda som jag önskar just nu. Det är inte svårt att vara pappa. Det är roligt. Även de utmaningar, de är roliga också. Det är kanske hur jag tänker att jag gillar att lösa problem. Och att vara pappa, det är bara att lösa problem hela tiden. Så jag älskar att vara pappa och jag gillar att det är roligt för mig.
Det är väldigt många saker som är svåra med att vara förälder. Det finns, en kan känna, för min del i alla fall, otillräcklighet. Både otillräcklig som förälder, som pappa, otillräckligt med tiden. Det tycker jag är en ganska svår balansgång. Sen är det ju såklart allt annat i livet. Alltså jag tänker att jag vill ge honom trygghet, kärlek och allt. Men även det materiella i livet. Att det kan också kännas att en viss otillräcklighet där. Det är ganska svår balansgång i vardagen. Sen tänker jag att jag håller på att uppfostra en människa. Eller som ska liksom vara en fungerande människa i det här samhället. Ali, du hjälper mig att duka, eller hur? Du hjälper mig att duka, eller hur? Så. Orkar du bära så här många samtidigt? Gör du? Okej, var försiktig nu då. Det är tungt. Nej, okej, du får ta 2. Här, ta 2 i taget. Kan du ställa dem på bordet? Gör det. Här. Jag ska fixa vatten. Remember when Bash, I really wanted to give him solid foods. Ja. That was because the first thing I gave him was what, pineapple? That was the first thing he ate. Också när jag var typ på gymmet. Yeah, and that was the thing when I just felt like, what? Give the kids some... Ja, jag blev jättearg då. Men jag var livrädd för att han skulle sätta halsen. Alltså på ett Unhealthy. Ja, det var ett sjukt sätt. Alltså jag gav ju honom också, det är faktiskt en sån grej. Om han fick ett bröd av mig, då gav jag honom så här små smulor typ, lite för länge. Liksom bara så här, ät det här, för att han hade kunnat hantera typ äta en hel macka. Ja, det var ju lite lustigt. Men ja, han lever ju. Så det var... Guess it worked out. Ska man leka med maten sådär? Mr. Spoon, wait, I gotta eat this. Alltså det är klart att jag oroar mig också för att mina barn kommer ju uppleva saker i sitt liv som jag aldrig någonsin kan på riktigt relatera till. I och med att det är 2 bruna barn. Så det är klart att jag kan oroa mig ibland för att de ska utsättas för situationer. Det känns ju för mig alltså helt fruktansvärt att tänka att de skulle kunna utsättas för rasism och på olika sätt. Vi har inte pratat om rasism än. Så men han har inte frågat. Jag undrar ibland om han bara går runt blind. Jag förstår inte. Jag tror att Ali kommer fråga innan Sebastian frågar. Men jag tror det kommer komma. Någon kommer säga en ordet eller något till honom och sen kan vi ha diskussionen. You're like a Ninja Turtle. Something I think about a lot, of course, but I do. I feel like the brand of racism is different here. So I'm not as well versed in that in Sweden. Så jag tror just om man pratar om rasism och så har ju vi fördelen att typ vi bor i området vi bor. Det är så himla, alla ser så olika ut. De har ju fortfarande i sina små liv kanske inte reflekterat så mycket själva. För alla ser olika ut liksom. Yeah, I'm really glad about that. Ja, man vet ju att det kommer hända någon gång liksom. Men just för oss i nuläget är det ju bara oskyldiga saker. Typ så här, varför är du så ljus och Allison är brun? Och säger bara, hennes pappa är brun. Och då bara, jaha. Logiskt. Ja. Jag kanske har fel, men jag vill inte lägga det på honom än. Om det känns som att det är dags kommer jag ta upp det med honom om han inte kommer till mig. Alltså jag tänker det är liksom en liten svart pojk som håller på att bli en liten svart tonårskille som kommer bli en svart man. Alltså det är liksom väldigt mycket jag tänker på hur samhället kommer se på honom. Vi pratar om de här frågorna sedan han var liten hemma, ganska öppet. Att det finns språk för det. Att man kan kalla det för vad det är, rasism. Att man kan säga till dem att om det här drabbar för att det här finns och så vidare och så vidare. Så jag har alltid känt mig trygg att jag kan ge honom åtminstone det verktyget. Sen kan jag kommer inte alltid vara med. Jag är inte alltid med.
you know, my complicated relationship with my dad. Absolut. And he's not. A lot of my parenting is trying to be a better dad than him. Men du pratar ändå ganska ofta om att han var liksom en bra pappa och du tyckte verkligen att han var en förebild när du var liksom liten. Alltså upp till 8 up to typ. 9, yeah. Och då tyckte du att han var världens bästa pappa liksom. Som många 8-åringar gör. Right. Men I had the hero thing. But then when you get older and then you find out, you know, what was back behind the curtains. ja, precis. Men jag tror också mycket om när barn, alltså när man idealiserar sin förälder så där mycket. Alltså det är också säkert för att du märkte säkert också att det inte var, även fast du inte förstod det då. Yeah. Att det fanns problem Yeah. med din mamma och pappa. Yeah, that's true. Ja. Vad tycker du nu då som är den viktigaste liksom? Well, once the hero thing went away, then it was like finding other examples of good fathers to kind of pattern after. And that's when you have people like your uncle, Thomas. Sandras... på svenska är det så konstigt att man måste säga hela personens titel. Men min frus mosters man, som jag skulle säga uncle, är min förebild. Thomas jag älskar relationen mellan han och sina barn. Och det är kul att se en pappa med 2 barn som älskar honom. Son och dotter. Och de har olika relationer, men de båda är vackra. Ja, jag håller med. För mig med. Alltså det är, hoppas man ju, förhoppningen att barnen ska vilja umgås med en och eller prata med en. Yeah, exactly. När de blir vuxna. They talk to each other like grown-ups. And that's what I want to do. Om man ska vara en bästa pappa, det krävs att man har bästa situation. Jag vet att andra pappor som har bättre liv, bättre situation kan vara bättre pappa än jag är. Eftersom jag själv behöver mycket hjälp. Jag tror inte man behöver ge dem saker och ting för att de ska tycka att man är en bra pappa. Men jag tror bara för att de säger jag älskar dig, så tror jag att jag gör ett bra jobb, tror jag. Det viktigaste är bara att han får med sig tryggheten omkring sig. Till exempel, jag brukar säga till honom, den relation jag har med mina vänner är till exempel så här, något jag önskar honom, att han ska ha sådana vänner i sitt liv. För då kan man alltid så här, bygga självvald familj av nätverk och trygghet och lära känna sig själv i relation med andra människor. I made it. Jag är 40 år gammal och är en bra pappa. Det var ett mål för mig. Trots allt jag gick igenom under min uppväxt. Jag är stolt över mina barn. Jag är stolt över att de är så full av kärlek.